Det här är inte en minimal läsplatta. Det här är faktiskt Yotaphone, Rysslands svar på iPhone. Och ni som har hört talas om den tidigare vet nog vad grejen med den här är. Det är att den har, det är en vanlig smartmobil som kör Android och har en vanlig pekplatta, 4,3 tums, eller en vanlig pekskärm såklart, 4,3 tums, 720p. På insidan sitter en dubbelkärnig processor på 1,7 GHz, 2 GB RAM-minne, väldigt, väldigt basic saker. Men om man vänder på den så har den ju den här e-bläckskärmen. Och tanken är att du ska kunna använda den här för att få information. Till exempel här så är det någon översättningsapp som visas. Och då kan du, alltså, du kontrollerar själva e-bläckskärmen med en liten touchpanel som sitter precis under skärmen. Men en av fördelarna är att du kan exempelvis ha information som visas på den. Och du kontrollerar till exempel såna här, den här informationen via en app. Där du kan välja olika saker som att den visar batteritid till exempel. Och så väljer man den där. Och så visas det här. Och fördelen med e-bläck är ju såklart att det drar minimalt med ström. Den drar bara ström när bilderna ändras. Så att den här kan alltså vara på hela tiden. Och andra saker som du kan göra är till exempel att du kan spara en skärmdump av det som visas på den här skärmen. Och så visas den här. Och det kan vara information som du behöver komma åt väldigt snabbt och så vidare. Och det finns även lite andra saker som du kan visa som RSS-flöden och Facebook-uppdateringar och så vidare. Så att poängen med den här skärmen är att du kan använda den som en informationskälla som alltid finns där. Och där är det såklart sjukt coolt att du har en e-bläcksskärm på mobilen. Tyvärr så är den här ganska lågupplöst så att det blir inte särskilt skarpa bilder. Och ja, det är just den här interaktionen med en pekpanel här nere känns väldigt gammaldags. Så. Det är inte så intuitivt. Jag hade gärna sett att det varit en pekskärm det här också. Men alltså som ren informationskälla på, eller som ett komplement till den här skärmen, så är det en rolig idé. Jag är inte säker på om det kommer förändra särskilt mycket. Det kommer vara lite enklare att läsa, eller lite skönare att läsa e-böcker och så vidare. Men vi har hört att priset för den här kommer hamna ungefär i samma nivå som andra företags premiumtelefoner, alltså Xperia Z, HTC One och så vidare. Och för den prislappen med de här specifikationerna, en dubbelkärnig processor till exempel, så känns det inte som att det är jätteintressant. Hade den varit mycket billigare så hade det varit en annan sak. Nu är den är lite tjock och lite oskön att hålla i på något sätt. Så att det är just e-bläckskärmen som är grejen med Yotaphone. Och den här ska alltså släppas i november. Och då kommer ni kunna beställa den. Och jag vet inte. Jag tycker det är coolt. Men jag hade gärna sett att man hade stoppat in lite mer teknik i det här. Och gjort det till en pekskärmspanel hela skärmen. Men ja, det är någonting nytt. Det här känns som åtminstone någon form av innovation bland smarta mobiler. Så att håll utkik efter Yotaphone i november.